Okej, så hej och välkommen till en helt ny video här på min kanal. Idag så tänkte vi kolla på lite... Ja. Try not to laugh. Men djur edition, för jag har ju redan kört den. Ja. Shout out till Incredible Gaming. Du gör grymt jobb. Och den här videon kom ut lite sent med det för att jag fick nördinspela typ. Den här, ja... Men jag hoppas ni gillar videon. Prenumerera, dela och allt det där. Så hoppar vi in i videon. Okej, ska vi se nu. Så står han där och bara... Stackars unge. Men det här då. Åh, vilken trött. Hund. Stacken. Jag säger det för varje. Vilken gudlig. Ah, nice. Ja, men det är väl sånt där IQ-test. Själv har jag också en under. Nice. Nej. Vad synd. Hej. Okej, nej, det var ju en try not to laugh, glömde jag. Jag har förlorat på varje. Ska försöka inte skratta. Men det blir så tråkigt, för man vill ju bara skratta. Vad gullig. Vilken gullig hund. Oj. Det är så svårt. Det är mycket roligare med animal än med människor. Oj, hur går det sköldpadda? Oj, kommer du med mellan? Det är katten och hunden som är ute på en rulle. På en rullningstur. Han sträcker på sig typ, eller vad gör han? Okej, nej, den där gör sig inte. Oj, vilken ninja! Han bara klättrar upp på staketet direkt och bara, ej, vad händer? Vad händer på tv? Min dumma liten pojke. Oj. Oj. Okej. Fast det var ju inte så roligt direkt. Är det en hund eller katt som är under den? Är det en hörna? Ja, hönsman. Och konstig katt. En naken katt av gillar inte. Snyggt. Snyggt gjort av honom alltså. Det var ju legit, eller legit som jag säger, men legit. Den här runden han bara, I don't care. I don't care. Oj, han tog sig igenom det. Det var skönt. Vad gör den fågeln där uppe? Han flög typ på kameran. Lämna en like, kommentera, dela, prenumerera, slå in ringklockan så att ni inte missar någon video. Så hoppas jag att ni har en bra lördag. Eller nej, det är fredag idag. Jag hoppas ni gillar videon. Vi syns imorgon. Ha det bra, ha det bäst. Hej då.